LaxTon har nu tagit sig till Sundsvall där vi ikväll kommer undersöka det här huset som byggdes i början på 30-talet. Det är faktiskt i det här huset som pappan i familjen fångade att den här lampan gick ner. Och när han sprang upp för trappen för att kolla om någon var här så smällde dörren igen framför honom. Vi visade det här klippet i Spöken på bild och det var faktiskt den och det klippet som fick mest gilla och mest kommentarer under den veckan. Så här är vi ikväll. Familjen pratar om att de inte kan röra sig i huset för de känner sig iakttagna, saker flyttar på sig. Pappan i familjen känner till och med att någon sätter sig vid sängen och känner att den sjunker ner. Så vi får se vad som händer ikväll. Följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Oförklarliga saker har inträffat. Familjen känner ofta en känsla av att vara iakttagen. Pappan berättar om att han känner att någon sätter sig i sängen. Och de hör steg på våningar som ingen är på. Området där huset ligger är byggt på en gammal galgbacke. Och familjen är inte ensam om att det händer saker i husen. Flera grannar bevittnar om samma sak och frågan de ställer är vad dessa energier vill förmedla. Var inte den här? Ja, det är drag här. Jag ser att den rör sig. Okej. Vi såg där uppe på övervakningen att den handduken här på att fladdra lite grann. Så vi går in och kolla. Och nu ser vi här att den... Och det är ju en värmeeffekt som drar iväg, studsar och får den att röra på sig. Ingenting paranormalt. Men vi såg det på övervakningen. Då startar vi med vårt EMF-svep och vi är högst upp i huset här. Så vi kör igång 2 K2-mätare och känner av ifall det finns någonting naturligt eller om det är helt lugnt. Och då vet vi det till ikväll att blir det inga utslag nu och det blir utslag sen ikväll och då kanske vi har kontakt med någonting. Så vi kör. Jag ska bara kolla in här. Det är garderob. Ingenting. Det var väldigt trångt där inne så nu. Ingenting här eller? Här berättar jag även om ett stråk som går från fönstret här och så bak med in i väggen. Ska se om vi känner av någonting här. Här har vi även trappen där man kan känna sig att det är som att det är någon som följer efter en. Men som att man vill knuffa ner den härifrån också. Går till köket. Ingenting. Och här står vi också i hallen som ni såg ni som har tittat på de här spöken på bild. Att det var den här dörren som faktiskt då smällde igen och den här lyktan som gungade till väldigt kraftigt då. Det som är intressant med den här dörren det är att den är fellutad så att när man släpper dörren så åker den in mot väggen. Men i klippet som ni såg så åker den här väldigt kraftigt åt det hållet istället. Och dörren var ju i det här läget.
Så vi kollar om vi har någonting här med mätarna då. Ingenting. Då går vi ner till källarvåningen och det var ju här han kom upp faktiskt. När dörren smällde igen. Så vi kollar trappen och hela bottenplanen. Fick jag dem för det? Jag såg inte. Här har vi en pelletsbrännare och den låter ganska högt. Men ja, så kommer det bli ikväll. Den kommer få leva om lite här i källaren. Men ja, då vet vi att det är den som kommer ge en hel del ljud. Och skapar ju EMF-värden också. Men de avtar ju alltid i takt med avståndet också. Så här drygt en meter så har vi inga utslag från den. Och här har vi då en värmepump som ni ser. Strålar bra med EMF där. Men avtar med takt också här med avståndet från den. Så här har vi inga EMF. Precis här borta. Och då går vi in i det här sovrummet som han låg och sov i när lampan välte. Det låter som någon slår med metallbestick. Och det är pellets. Ja. Kolla den där, är den avstängd? Ja. Då är vi klara med EMF-svepet och om ni hör någonting skramla i bakgrunden så är det ju den här pelletsbrännaren där borta. Vi fick ju några naturliga källor och det var ju bland annat de här pelletsbrännaren och den här värmepumpen som utstrålade. Men det är de enda naturliga orsakerna. Så om det är någonting ikväll här när vi går runt som indikerar på de här så är det ju någonting annat. Så det kan bli riktigt spännande. Så nu är det dags att köra igång. Då kör vi igång den första sessionen. Vi har Nicke som är nere i det här sovrummet där pappan i familjen då vaknar upp och den här lampan gick ner. Och dörren smällde sig borta. Så vi tänker se om vi kan försöka kommunicera med något som är här. Som ni ser så har jag på mig en kamera till. Och det är bara för att försöka. Ibland så är man ju tittar man åt ett håll och så tycker man sig se någonting rakt fram. Det är det här vi hoppas att den ska fånga i så fall. Så ibland kommer det flasha förbi i kameran. Det kommer bli ganska ljus för det är extra IR-ljus på den här. Så det är en full spektrum kamera. Så att ni får överseende med det. Jag tycker vi kör igång. Om det är någon här nere. Kan du komma fram till någon av de här mätarna? För du har ju faktiskt varit här och påverkat de som bor här. Om du kommer och sätter dig i sängen här. Vem är det som är här nere? Jag heter Tony och det här är Niklas. Vi är här för vi vill prata med dig. Du har chansen att säga vad du vill här. Jag vet att ägaren i familjen håller på att renovera i huset. Om det är det du tycker dig störa dig på. Ja, det är därför du vill göra din röst hörd. Men nu har du chansen att prata med oss. Och säga vad du vill. Då har du chansen att säga vad du vill. Till honom. Om du har så mycket energi
Så du till och med kan ta ner den där lampan som är där. Kan du komma hit och komma till någon av mätarna som är i den i sängen till exempel? Om vi testar fimpa de där 2 IR-ljusen, stäng av dem. Jag tror det räcker med det som finns här. Ja. Kom in till oss här nu. Du behöver inte vara rädd för oss. Vi vill ingenting illa. Kan du stänga den dörren där uppe? Vem är här nere? Ja, vem är du? Tack, jag hörde inte det där. Kan du säga ditt namn till oss? Det lät som att den sa det är jag. Uppe. Går du runt och ställer dig på andra sidan igen? Det är här ägaren har känt av att du har satt dig ner i sängen. Vem är du? Kan du säga ditt namn? Jag hör en mans röst igenom. Är det den förra ägaren som är här? Ja. Kan du säga ditt namn till oss? Gå ner. Vi är nere. Vänta. Det var någon som rörde mig i min hand. Vad sa du? Det var något som pillade i handen. Är det någon som rörde Niklas där? Vem är det som rörde Niklas? Har jag någonting med? Det var jag. Vem är du? Micke. Jag tror det låter Micke. Micke. Kommer rysningar här borta också. Kan du få den här lampan att vicka en gång? Kasta ner den nu snäll. Eller gå fram till någon mätare. Gå ut till sväng. Ja. Nu ska du gå här. Och flytta på saker. Kan du visa dig framför mig i så fall? Tryck i huvudet där nere. Kan du komma gående mot oss här? Den energin som var här nere i provrummet och kom springande här upp för den här trappen. Kan du komma hit till oss? Jag tycker vi går upp för trappen. Vi kör hela vägen upp. Den energi som var här. Antingen kom upp från den trappen. Den gick ner från den trappen. Kan du stänga dörren här i så fall igen framför oss? Men visa er nu och kom ner mot oss. Kan du säga ditt namn?
Namn. Namn, ja. Kan du säga ditt namn? Säg ditt namn högt och tydligt en gång. Ja. PVn här. Jaha, nu har jag sett. PVn lite rört här. Vi ställer oss här. Ja, jag måste bara säga en sak. Det där var lite märkligt, för när jag gick upp här så kändes det som jag träffades av någonting i axeln. Okej. Jag måste bara prova det en gång till. När jag gick här. Nej. När jag gick här så känns det som att någonting träffade mig i axeln. Jag kan berätta innan om det här stråket som jag har fönstret emot trappen. Och det var verkligen som att någonting kom emot min axel. Häftigt. Mm. Men PMI är det som skjuter dit också. Vem är det som brukar flytta saker här uppe på golvet? Wow. Vad sa jag? Det var någon lång mening. Jag kan se kanske. Jag kan se, ja men det är bra. Om du kan se, gå fram till en mätare här inne i sovrummet. Och gå förbi den. Började ryggen igen komma. Ja. Vi byter verktyg igen. Andra. Ja. Vi skiftar. Dra igång här igen. Ja. Här har man ju hört saker flytta på sig. Kan den energin komma upp hit och prata med oss? Kan vi komma ut från den här garderoben och så prata med oss här uppe? Kan vi komma ut från den här garderoben och så... Kan vi komma ut från den här garderoben och så... Har du så mycket energi att du kan flytta någonting här? Den här stolen framför oss här, orkar du flytta den? Inget. Vi gör så här, vi skiftar. Knäppte du med fingrarna nyss? Nej. Det lät så. Så. Bakom dig. Är det någon som är här bakom? Kan vi komma in hit? Jag och Tony har precis bytt. Nu ska jag köra lite grann så se om jag kan få igenom någonting här. För det är ju så, energierna kan ju dra sig till vissa personer. Och nu kommer Tony ha GoPron riktad också mot mig samtidigt som han kör kameran där. Vem är det jag har med oss här nu? Kan du säga ditt namn till mig? Fokusen försvann helt. Jag vet, den har hållit på så. Jag fattar inte vad det är. Så jag har fått ta bort den till manuell och dra tillbaka den. Det är så kraftigt, så här snabbt jag alldeles den och ta på fokus. Jag hade fokusen på sängen så bara försvann den och så kom den tillbaka. Är det du som påverkar kameran? Det var det PNB.
Kan vara fel. Eller kom så nära du kan mig. Hör du så här. Ska efter K2. Ser du den här gröna blåa lampan här? Om du kommer nära den ska den indikera på vart du är. Intill. Ja, bra. Kom in till mig här nu. Låt mig få känna av dig. Du får tillåtelse att röra vid mig. Ja, du får röra maskinen. Precis. Det finns maskiner överallt här. Bakom mig finns det en maskin. Om du ställer dig där så kommer den börja spela. Och när maskinen bredvid mig här kommer bara lysa lite grann. Det är ingenting som är farligt. Vi går vidare fram. Mm. Är det någon som är här inne? Det är så roligt, man kör ju många sådana här utredningar, man är överallt. Just nu är det en sån här utredning där jag inte dras till något ställe. Jag får ingen bild på något just nu. Så jag tror kanske att man måste mixa om i grupperna. Om energin är fast eller följer med någon av familjemedlemmar, det vet vi inte än. Så det kanske vi måste titta på. För det finns inte riktigt det här bra kommunikationen. Mätarna vill inte indikera. Så jag tror vi skulle kunna testa det. Om inte annars så får jag skicka upp Sofia och Linda. Och testa att gå runt. Och se om de kan få någonting. Jag tror vi skiftar. Kör så. Vi gör det. Vi går ner. Då kör vi. Då är vi längst ner i sovrummet då. Ja, precis. I källaren. Där lampan. Just det. Den brända lampan. Ska vi se om vi har någon med oss här. Jag heter Sofia och det här är Linda. Hej, hej. Alltså. Kom till oss och prata lite med oss. Vi har förstått att det här huset är byggt på en gammal plats. Det är ingen som vill prata med oss. Känns inte som så. Gå fram till den här antennen som står vid bordet. Eller på bordet här. Och rör vid den. Så här. Då vet du att du är här. Du vill inte prata med oss i alla fall. Nej. Det var helt dött. Ska vi gå upp till övervåningen? Ja. Känns som så. Jag bara ta kameran. Får följa med så vi har igång det här på vägen. Vi har en sån här grej med antenn här inne också. Eller vi pratar här inne. Ja, den var helt... Nej. Men de här energierna vill nog inte prata med oss. Nej. Vi provar att trappa upp. Här har vi en boll som du kan sparka ner. Det finns en nalle här.
Vem är det som vill prata med oss? Kan du säga oss ditt namn? Ja, vad är du? Det är PNB som blinkar där borta. Är det? Ja, något så. Och den blinkar Den där. blinkar något där. Men jag tyckte jag sett att Det är samma. att det blinkar i fönstret. Det måste ju vara PNB då. Vad är du? Ska vi stanna? Och då vill vi gärna veta vad du heter. Är det någonting du vill säga som vi kan hälsa vidare? Ingenting. Vi kollar våran puls här. Den kan 86. 84. Vem vill du prata med då? Du verkar inte vara så intresserad av att prata med oss. Kanske vill du prata med de som bor här? De brukar ju höra dig eller er här i huset. 81. Puls 81 just nu. Hade du fått upp din puls? Ja. Det försvann precis. Ja. Nej, men vi kanske går in i det andra sovrummet här då. Kom in här och påverka något av de här någon av de här lamporna som lyser upp här inne. Är det lite steg där ute? Nej, jag har ingen steg. Var det du som gick här utanför? Jag ska kolla min puls. Vad är det du hör? Någon går här utanför. Ibland så här. Vem är det som går där utanför? Jag känner inte något obehag. Nej. Fast här kände jag mest i det här rummet tycker jag. Ja. Om jag av allt vi känt. 61 är min puls ändå. Jag hade 81 där inne. Ingen som vill prata med oss. Jag tror att det är så att ni vill faktiskt prata med några andra här i huset. Ja. Inte med oss i alla fall. Nej, inte med oss. Men vi avbryter väl då? Ja, Ja. vi avbryter. Tack för oss. Vi har gått ner här nu, jag och Tony igen. Vi fortsätter försöka kommunicera. Vi ska se här nu om någonting mer händer. Hör ni några andra röster så är det familjemedlemmar som är med i bakgrunden. Får jag stå här? Ligger. Kan du komma in i det här rummet? Ställ dig bredvid mig här. Eller kan du knuffa ner de här grejerna, de här lamporna som lyser? Jag tyckte jag hört Micke komma igenom, ett namn. Finns det någon Micke här?
Kan du knacka eller gå någonstans så vi vet vart du är? Kom in till oss här nu. Du har ju lyckats flytta på saker. Kan du visa din styrka så vi vet hur mycket du kan påverka? Kan du komma in och lägga dig i den här sängen? Eller sätt dig på sängkanten. Vem är det som är här på nätterna? Vilken? Den. Kött. Ja. Ligger du i sängen där nu? Kan du komma mot oss i så fall? Och vandra runt hit. Är det där det brukar vara? Ja. Tack för det. Vi släpper ut familjen. Om ni står där. Gå ut där och känn efter om det är någonting där. Kolla om mätarna blinkar där ute. Vi ser om det, energin står där ute. Eller kanske kliver in hit igen. Så säg bara till om det blinkar någonting där ute. Vi hade lite periscope-utslag här när det sa ligger ner eller någonting. Så vi ska se här. Jag ska ställa mig lite nära här. För det är här han har sovit och känt hur sängen åkt ner. Så vi ska se här om vi kan få den energin som gör det där att komma in och prata med oss. Du som brukar vara här på nätterna, kan du komma in hit till oss? Bra, tack. Bra. Kan du, ja precis, kom in här. Det finns en till mätare. Det blir kallare här. Här är det kallare. Ser du nallen där? Kan du gå nära den också? Precis, den nallen där. Vem är det vi har med oss här nu? Kan du säga ditt namn till oss? Melodin. Ja, precis, det finns melodier där uppe. En våning upp. Kan du få någon av dem spela? På K2? Ja. Försvann det? Ja. Kom in till oss här. Så har du grymheter. Grymheter. Har det för sig gått grymheter här på marken här? Kan du säga vad det var för grymheter? Kan du knacka någonstans så vi hör vart du är? Kommer det gå? Det var rätt coolt där. Vi hade Periscope gick igång. Och sen kom det lite grejer ur kommunikationsredskapet. Om du är utanför där, kan du komma in hit till oss? Det är någon som pillade mitt öra. Vars? Kom nära här. Jag vet inte, där händer spinnernät. Vilket öra där? Där. Riktig spinnernätkänsla.
Var det du som rörde vid mig nu? Nej. Ingenting. Var riktigt sådär. Sköts ned. Precis. Det är den ovissheten. Vill du veta vem du är? Kan du säga ditt namn till oss? Eller kan du säga någons namn? Byter rum. Jo. Det går ut här för att se. Så mörkt. Precis, vi går ut där det är jättemörkt. Ska du följa med oss? Så kom nu. Vi gör så här, vi har energin med oss här fortfarande, kommunicerande. Men vi ska försöka ta oss ut från det här rummet nu. Låta instrumenten vara, så får tjejerna sitta och titta på det där. Om det är något sånt här så får de ropa till oss sen bara. Så vi går vidare uppåt nu. Liksom vid örat. Vi kan dra upp. Här. Är du här? Nu står jag här. Kan du röra vid mig? Då ska man pilla mig i pannan här. Ja. Det är lite beröring här nu, det är coolt. Då har vi fötterna. Utslag. Utslag. På. Så. Vi ser ju direkt ni. Att känna. Att känna. Precis det vi har gjort. Det är ju det där jag säger. Nu är ni med. Nu följer det är ju energin är ju vi er. Den tyder till er. Kan ni känna på oss här? Sticker i huvudet också, bakshuvudet här. Och kallt. Och kallt här bak, håller med. Här var det kallt. Jag ska stå med ryggen lite så man känner något. Vad kallt det här inne, känner du? Så blockerar det ingenting. Men jag har tröja på mig. Jag är i vägen för dig nu. Kan du gå förbi mig? Coolt vinddrag som kommer mot mig. Från dig Tony. Ja, man pratar om att det kommer sådana vindpustar. Jag känner den här nu. Alltså, gör de det här? Ja, att de känner som drag så här som... Och det kommer ett svett. Väldigt kallt. Det är så... Kom och ställ dig bredvid mig. Eller knuffa bort... Jesus Christ. Vad är det? Det var ett konstigt ljud. Bakom dig? Ja. Bort! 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 Det här skrämde mig lite grann. Det var nästan en sån här... I höger öra. Det fick mig faktiskt att flytta, men jag trodde faktiskt inte. Var det du som gjorde det? Kan du tända en lampa här inne om det var du som gjorde det? Knuffa ner den nallen. Så iskallt här nu. Här. Nu kommer det vinddrag härifrån. Nu kommer det Härifrån. iskallt här runt bakom mig. Ska vi gå ut i det igen då? Ja. Vi försöker ta oss upp, eller? Ja, vi gör det. Vi gör så här nu, vi tar med lite mer kommunikationsredskap upp. Tjejerna kommer fortfarande övervaka där nere och se om någonting händer där. Så vi går upp, vi tar med ghostboxen också, jag har spiritboxen i fickan med. Vi är nu på övervåningen igen, vi har tagit med handhållna connecten, vi har ghostboxen och vi har spiritboxen. Vi kör lite till för att se vad som händer. Plus att vi har en PNB där ute. Så vi får se om den aktiveras. Ställa mig lite här i det strå. Om det är någon här nu som har den kraften och förmågan att kommunicera med oss, kan du komma in hit till oss? Utslag. Är det kvar? Det försvann det? Nej, det försvann. Det blinkade till. Kan du säga vem du är?
det är Utslag. Det är utslag där. Står du där nu, precis i dörröppningen där. Smäll ut den här också. Utslag. Följ efter den, följ efter den. En PB finns det bakom dig. Du stänger av den. Jag försöker följa den energin. Utslag. Det är fortfarande där. När är vi små. Precis. Vem är det vi har med oss här? Håll den där stilla ska vi se. Om det är en kvinna här, kan du komma nära här? Titta. Tack. Är det en man? Nej, det är en kvinna då. Är det en man också här? Okej. En man också. Ambulans. Kan den kvinnan säga sitt namn? Nu ska vi ställa frågor, ja nej frågor, för att se om den reagerar. Har du gått bort i det här huset? Är du fast i den här marken här? Eller är du bara här och hälsar på? Nu är det borta va? Vi har ju gått igenom här, vi hade inga utslag överhuvudtaget där. Jag bara gå in lite grann där med armen. Stick in lite grann, kolla om du får utslag där. Stopp. Nu är vi så att du går jag dit. Eller hur? Jag får nog dit. Ja. Har du utslag? Det var utslag där. Men den sa stopp. Det är bra, nu kommer vi in till dig eftersom inte du kommer ut till oss. Är det du som möblerar om här uppe? Kan du flytta på någonting här? Lyssna. Okej. Utslag. Utslag och så säger den lyssna. Vi lyssnar. Flytta någonting. Stå kvar där. Jag sätter igång connecten. Så vi kolla in där. Utslag. Utslag här. Vem är det som är här inne med oss? Kan ni ge utslag på de mätarna som är? Den energin och den som brukar vara här uppe och flytta saker. Kan du komma hit? Gå till någon av mätarna. Är det mannen som är här? Kan du gå upp till rätt i så fall? Det är kvinnan. Kom, gick. Lyser den här lyser? Den lyser rött. Vilken? Där är så. Kan du komma tillbaka? Om du är där inne, kan du komma ut och påverka den en gång till? Jäklar lite med oss tror jag. Ja. Hon är verkligen på att hoppa runt. Visa lite. Vem är det som är här uppe? Säg ditt namn.
Så att den inte vill bli dokumenterad, förstår ni vad jag menar då? Ja. Alltså fort vi riktar kameran mot den så blir det inget. Vem är det som är här? Vi har dragit igång den handhållna Kinecten. Och vi går runt nu och känner av. Samtidigt med kommunikationssällskapet igång. Så ska vi se. Lyssna på. Utslag. Utslag, bra. Se om nu knallar vi in där. Lyssna på gamla. Nu kommer jag in till dig här. Vilket tryck i huvudet. Höger sida. Glock i örat. Inne. Är du här inne? Utslag. Ställ dig framför mig här så jag ser dig. Jag slår här också. Oj, det var starkt. Var det där också? Ja. Ska vi prova spiritboxen? Mm. Eller ghostboxen? Det är ingen mening att jag har. Gör mer. Ja, precis. Gör mer. Kasta någonting nu, eller knuffa någonting. Du har ju stökat till här. Gör mer, eller gömmer, eller ja. Är det något mer du vill säga till oss? Kan du komma in här så lamporna kan känna av dig, så de mätarna här kan känna av dig. Kliv in till oss här. Tackar vi för den. Vi tar och drar igång ghostboxen och vi ser om vi får någonting bra där igenom. Verkligen att det kommer och går, märkte det så här. Kommer och så försvinner. Kommer och försvinner. Du har inte fått någonting? Nej. Är det någon som är med oss här nu? Ska de gå ner eller Helen? Är det en man som är uppe med oss? Det är rätt som är bra. Fast det låter som en kvinna vi pratar med. Är det en kvinna här uppe också? Jo då. Riktigt härlig norrländsk jo då. Utslag. Men jag tänkte så här, jag tror vi gör så här. Vi avbryter sessionen. Vi gör så här, vi tar en paus. Vi tar och avbryter lite grann. Det var lite diffusa svar där så vi måste analysera och lyssna igenom ifall det är någonting annat som kommer igenom. För oftast kan vi höra dem i realtid. Men just nu var det lite svårt. Så vi avbryter, går ner, vilar lite grann. Så vi går upp igen, men det är så att vi gick ju ner faktiskt bara för att ladda om med kameran och sådär. För överfiler. Men familjen var kvar här uppe. Och när de står och kör en session här så frågar de ifall det är nära anhörig här och den gick upp till rött mätaren. Men sen blev det alldeles svart i spegeln så vi ska gå och kolla här borta. Men det här eller? Ja, det stod bra precis här. Om du står här så ser du ju röda lamporna. Ja. Om du kommer här. Ja, där, precis. De liksom, Försvann. ja, de vart ju svart. Och så kom de tillbaks. Den som var här precis. Kanske framför spegeln eller borta vid väggen. Kan du komma tillbaka hit? Vertikalt igen. Kan du flytta på någonting här?
kameran kommer. Vi säger det, vi tror det att den som är här är väldigt intelligent. För den verkar som att så fort vi försöker filma det så försvinner det. Vad samma när ni sa så här, så fort jag hade bort kameran så fick ni det på mätaren. Och när jag skulle filma försvann det. Det har ju gått upp på rött. Ja, jag hörde det. Och nu ingenting. Och nu ingenting. Kan du komma tillbaka hit? Vi vill ingenting ont, vi vill bara prata med dig och se ifall du finns här. Och nu är det ingenting på mätaren. Inte. Alltså det är ju otroligt. Det är ju ganska häftigt också om man tänker ändå. Det är något intelligent ändå. Någon som verkligen vill förstå att vi filmar. För att vi får inte mycket på övervakningen. Nej. Vi får inte mycket framför kameran. Men när vi stänger av kamerorna och familjen kör själva, ja men då händer det grejer. Det var ju likadant ner också när ni gick stegen före mig. Ja. Och jag stannade kvar. Då Då var fick det ju också utslag. Ja. Och det var ju kameran bortvriden. Ja. Ingenting alltså nu. Nej. Alltså bara det här är spännande. Ja. Även fast inte ni ser så mycket så är det ändå spännande att vara här. För att så här kan det också vara. Att energierna inte vill bli dokumenterade. Nej. För vi ser ju det, när vi har stängt av kameran så ser vi vad som händer. Men ni ser inte det nu, för nu händer ingenting. Det är någon som blinkar där inne. Det är ingenting där inne som ska blinka. Kan du komma till de här lamporna? De är inte farliga, kom bara fram till dem här. Och vi vill bara säga hej och säga att allting är okej med dig och prata med dig. Jag stod här uppe jag med. Jag såg ju hur den var på rött. Vi hade ju en konversation. Ja. Men den är helt ingenting. Ingenting än. Jag stänger av kameran nu. Kan du kliva fram då? Detta blev ett av de svåraste husen att dokumentera, eftersom energierna inte ville dokumenteras ner. Så snart vi fick utslag på mätarna och vände kameran för att filma försvann utslagen. Detta hände i stort sett hela tiden under denna kväll och natt. Vår analys av denna utredning är att i sovrummet finns en mer mörkare energi, eftersom vi fick orden som gå ut, fräsljud och följ han. Medan vi på övervåningen fick en känsla av en mer lekfull energi som inte ville filmas, och utslagen som blev fick endast familjen uppleva, men som sagt alltid utan att vi fick chansen att dokumentera ner det. Efter vår undersökning fick vi ett samtal från pappan i familjen som berättar något som vi aldrig tidigare fått tillbaka som feedback efter en utredning. Eftersom familjen under många år inte fått sova i fred och upplevt ett stort obehag, så upplevde han nu ett helt annat lugn efter vi hade varit där. Familjen fick för första gången på väldigt länge sova en hel natt i sitt hus. Vår teori är att energierna fick säga det som de ville. Men frågan är om stillheten kan bestå, eftersom platsen där huset står på har en så stark historia om så många människoöden. Det vilar ett lugn över huset på Gallbacken just nu, men frågan är hur länge lugnet varar.